Förekommer vätebindning då mellan följande molekyl? och Det är vätgas. och då är det så att För att vi ska kunna få vätebindningar så måste vätet vara direkt bundet till en starkt elektronegativ atom. och Då är det kväve, syre och flor som gäller. Och Här så sitter ju vätet bundet till ett annat väte. så Svaret blir då alltså Nej. det inte möjligt det finns inget kväve, inget syre och inget fluor i vätgas